Så. Vad sa du? Det var full höger 40. Mm. Svag vänster minus 50. Det känns som svag det samma karaktär det här. Fem kvar. Full höger 40. Svag vänster minus 50. Svag vänster minus 50. Svag höger till medium vänster 30. Tvär höger plus, tvär vänster plus 60. Medium höger plus 30. Medium höger till tvär vänster. Till medium höger över krön 80. Medium vänster plus över krön öppnar lång upp 60. Medium höger nyper minus över krön till full vänster förbi vägskäl 100. K vänster minus nyper förbi vägskäl 30. K höger minus sen 60. Vänster över krön, halvlång 80. Svag höger, krön 60. Medium vänster, lång över krön 50. Krön 150. Medium höger minus 80. Vänster över krön 100. Full höger över krön nyper något över krön 40. Svag vänster minus krön, svag höger 80, svag höger pass upp 40, medium vänster minus. Alltså medium vänster minus 60. Full vänster över litet krön 80. Tvär vänster plus 50, krön 50. Tvär höger plus ner över krön 60. Medium vänster minus 120. Medium höger plus över krön 40. Medium vänster plus över krön. Tvär höger plus håll in över krön. Alltså tvär höger håll in över krön 80. Medium vänster plus över krön. Pass upp 60. K vänster hinder inner smalt. Alltså K vänster hinder inner smalt 50. Medium höger, full vänster över krön 50. Krön full höger 250. Litet krön 250. Vad var det här? Ja, litet krön här, ja. Sen är det 250. Sen kommer det passa upp en vinkel vänster i vägskäl 100. Alltså vinkel vänster i vägskäl 100. Medium vänster förbi vägskäl, litet krön 100. Medium höger plus till krön, pass upp till sen, medium vänster minus halt. Till tvär höger öppnar över krön. Till medium vänster plus 50. Medium höger minus, svag vänster minus 40. Svag höger minus 40. Svag vänster minus halvlång öppnar över krön 80. Svag vänster minus över krön 120. Ja, svag vänster minus över krön här 120. Svag höger minus litet krön 120. Två höger plus över krön 40. Medium vänster minus 50, medium vänster minus 50 här. Svag vänster minus över krön nyper 40, krön medium höger till svag vänster 50. Svag höger över krön 80. Svag vänster minus 80. Krön i medium höger som nyper tvär minus. Alltså medium höger nyper tvär minus i krön till svag vänster 50. Medium vänster, krön till medium vänster minus. Svag höger minus till medium höger plus över krön 50. Svag vänster över lyft, pass upp 30, tvär vänster ner över krön 30. Medium höger nyper här, medium höger nyper 180.
krön vid lada 60, medium höger sen 50. Pass upp tvär höger minus lucka. Här, tvär höger minus lucka 30, förbi vägskär. Tvär vänster plus över krön ner 50, medium vänster 60. På höger kommer här nere, på höger plus här. Kings 80. Svag höger, litet krön 80. Svag vänster minus, halvlång nyper något 60. Litet krön förbi lada 60. Tvär vänster minus i vägskäl till K höger plus förbi mål. Alltså kommer en K höger plus här förbi mål 50, medium höger plus 40. Bra. Ja, det var lite växlar minna missade där, men ja. Jag hoppas vi inte tappar för mycket på det. För det, när du har sådant tempo så behöver du ha hög fart. Ja, absolut.